Då säger jag välkommen till Erik Helmersson, ledarskribent på Dagens Nyheter, och Anna Monjoa, du är barnboksförfattare och också lärare. Du tycker att det är helt rätt att klippa på det här sättet i barnfilmer och i barnböcker. Varför? Jag tycker att det är helt rätt att klippa, för att det här är litteratur och det är film som riktar sig till barn. Och när det gäller barn så ska barn inte känna sig kränkta när de ser på någonting i underhållningssyfte. Överhuvudtaget ska man inte kränka barn. Därför tycker jag att det är rätt att klippa bort de här scenerna och ta bort såna här saker från litteraturen. De ord och de meningar som kränker. Du tycker tvärtom, varför då? Ja, alltså just i fallet Pippi så tycker jag någonstans ändå att det är absolut ingen stor sak om man skulle klippa på det här sättet som har gjorts. Men det öppnar för en väldigt svår principdiskussion. Det öppnar för, okej, här har vi litteraturen i stort, här har vi barnlitteraturen. Vad ska klippas bort? Vad är kränkande för vem? Vem ska bestämma vad som ska klippas? Det blir ett väldigt sluttande plan. Och jag tycker att när det är tveksamheter så ska man aldrig någonsin ändra i konst utan upphovsmannen eller kvinnans medgivande. Konsten är viktig för mig. Och man petar inte i konst utan att ha extremt goda skäl. Är det här goda skäl? Ja, det är det. Men är de extremt goda? Vet inte. Det här är extremt goda skäl. Man får göra skillnad på, tycker jag. Jag vill inte ha något Nordkorea. Man gör censur. Visst, konstnären har rättigheter. Man ska inte inskränka. Men det är en sak när man talar om sådant som riktar sig till vuxna. Och det är en annan sak när man talar om sådant som riktar sig till barn. Talar man om sådant som riktar sig till barn. Barn har inte den förförståelse som vi vuxna har. Vi känner till det här historiska perspektivet. Vi vet vilken tid det här skrevs. Man hade inte den här förståelsen. Barn vet inte det här. De saknar det filtret. När de hör någon säga negerkung eller någon förlöjligar deras utseende genom att göra sneda ögon, då blir de ledsna, då blir de kränkta. Erik Helmersson, du tyckte att man skulle göra på ett annat sätt istället. Vad tycker du man ska göra för att barnen inte ska liksom fara illa av det här? Det finns så många sätt att göra det här på. Och Anna, du är ju själv barnboksförfattare, du skapar andra barnboksvärldar. Man kan förpacka det på annat sätt, man kan ha diskussioner, man kan uppmana föräldrar till att tala med sina barn. Det tycker jag nästan är det viktigaste, att det är föräldrarna som ska ta det här ansvaret. Och man kan på olika sätt förklara varför att det här är skrivet på en tid, så här uttrycker vi oss inte längre, nu ser samhället annorlunda ut. Jag tycker att man ska visa filmen och ha som en liten diskussion innan eller så? Ja, det tycker jag är ett mycket, mycket bättre alternativ i så fall. Vad säger du om det? Ja, jag säger så här. Visst, jag som förälder kan sitta och förklara för mitt barn. För det första är jag för sig inte alltid med mitt barn. Jag är inte alltid med när mitt barn ser film eller läser. Och när jag är med, om jag är med, ska jag sitta och säga till mitt barn: nu är det någon som säger något kränkande om hur du ser ut, om hur jag ser ut. Nu är det någon som förlöjligar dig hur du ser ut. Men ta inte illa upp. För så här var det förr. Så här tyckte folk om sådana som dig och sådana som mig. Hur ska det här barnet kunna förstå det? Vi har uppdelat, vi skiljer på barn och vuxna inom skola, inom sjukvård, inom domstol. Barn är barn och förstår inte på samma sätt som vuxna. Kan vi vänta tills de är vuxna och de själva får bestämma om de vill se sånt här tror eller inte. Tror du att barn, att det räcker med för... Kan barn verkligen förstå när de ändå får höra orden? För alternativet tycker jag är så otroligt besvärligt att vi ska då gå in och peta i färdiga verk. Och jag lyssnade på Studio 1 i eftermiddags, då pratade de om det här också. Och då var det en debattör som säkert du inte delar de åsikterna, men han sa, då fick han följdfrågan: jaha, men ska vi peta i felaktiga könsroller? Ja visst, sa han, det ska vi också göra, för det är inte heller bra. Och jag tror så här att om man börjar på det här sättet, i det här sluttande planet, då är risken stor att vi får någon sorts kommissariesamhälle där politiskt, mer eller mindre politiskt tillsatta personer känner sig kallade att ändra på historien. Och det kommer de göra med liv och lust. Det kommer inte finnas brist på människor som vill gå in och göra de ändringarna. Då måste till exempel börja, ska vi radera hela 70-talet och den politiska barnkulturen som var då? Ska vi radera Kåldolmar och Kalsipper och plocka bort alla referenser till Marx? Vad säger du om det? Var går gränsen någonstans? Det finns så mycket som folk kan bli kränkta av. Det finns ingen gräns för där folk inte blir provocerade längre. Finns det inte en sån fara? Ja, alltså, det här, som jag sa, för det första så förändras ju vår tid. Det är inte samma samhälle som för 50-60 år sedan.
utvecklingen går framåt och det är bra. Och vi kan inte applicera allting som det var förr till nu. Vi måste ju se att vi har andra värderingar i vårt samhälle idag. Och det finns en rädsla från många människor. Vi vill bevara det gamla, vi vill bevara det konservativa. Men om vi ska skapa ett samhälle med trygga barn, med trygga individer som växer upp och gör det här samhället till det vi ska vara, då kan inte vi hålla kvar vid det gamla till absurdum. Men vem ska bestämma vad som ska klippas bort eller vad som ska strykas och inte? Ja, då tycker jag så här. Man får väl titta på, man får väl en grupp som får titta på varje enskilt verk i sig och avgöra vad funkar idag. Är det här diskriminerande mot en grupp? När det är så många svenskar i vårt land som säger att vi upplever det här som diskriminerande, vi upplever det här som rasistiskt, då får man lyssna. Våra barn och ungdomar, vi vill att de ska kunna se på tv utan att känna sig kränkta. Erik Andersson. Ja, det blir nog tyvärr väldigt många grupper i så fall och väldigt många åsikter och väldigt många människor som ändå kommer känna sig illa behandlade och kommer tycka att just deras grupp och just deras person har hanterats illa i litteratur som skrevs för 10 eller 20 eller 50 år sedan. Jag är rädd att det kommer inte bli så mycket litteratur kvar då, vare sig för barn eller vuxna. Fast du håller ju med om att barn blir kränkta av den här typen av litteratur. Står det i din artikel? Ja, jag tycker att barn ska inte okommenterat på något sätt riskera att de ska inte utsättas för rasism, naturligtvis. Men då kan man i så fall som förälder, det finns så mycket annat att välja på. Det skapas, som du säger, att nu är samhället annorlunda. Ja, och nu skapas det annan litteratur, nu skapas det annan Jag måste tyvärr avsluta där. Tack för att ni kom hit. Tack så mycket.